matchen igenom. Definitivt samlat ihop det där. Då laddar klacken på rejält när Kennedy Bakircioglu ska få skjuta från den här distansen. Det har han gjort några gånger i sin karriär med lyckat resultat. Frågan är hur det går den här gången. Kennedy med skottet. I mål! Vilket mål av Kennedy Bakircioglu! Det är ett av årets vackraste mål. Och det är få som kan göra så där. Kennedy. Oj, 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 oj. Vilken kanon han skickar in där utifrån. Ge oss det där igen, i slow motion. Alla vet ju vad som ska hända. Tom Amos vet ju vad som ska hända. Hittar man den där ända uppe i krysset. Till och med stolpe in där uppe. Ingen tar den där. Vad ska man göra? Vad ska man göra? Hatten av, Kennedy. Hatten av.